Genel bilgileri Doğu Ütpar'dan istersi giden. Santos Bongberg. Oy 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 oy. Büyükteler. Ay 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 ay. Doktor Nils Wikström är där. Ja. Han svalt tungan. Såg nästan så ut. Vi ska absolut inte säga någonting, men Nils Wikström är ju läkare då i Kalix och han reagerade blixtsnabbt på den incidenten. Ja, och jag såg på Simon som krockade med han att det hände, någonting hände. Ja, en mycket otäck smäll som sker här precis framför som ni ser. Man mår nästan illa när man säger det. Usch. Och Nils Wikström då, som alltså är läkare till vardags, finns där för att hjälpa till i den här olyckshändelsen. Vi ska poängtera att det är alltså en olyckshändelse som skedde i den här sekvensen. Ni ser här, i det här läget, så blir det alltså en kollision. Oj, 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 oj. Och han ligger nästan direkt. Ja, det där är ingen trevlig syn att se. Och det är som sagt var, man måste ju fokusera nacken och allting nu för att vara på den säkra sidan, såklart. Vi ska då såklart försöka uppdatera er här om läget. Och vi håller alla tummar och tår att allting har gått bra, såklart.